Naar de kots of zeilen. In kaffeeschift of stoep is er op boog. Du over mij het spel dit roerhuis in de deur. Stikker nesa uit en snufser mot de blod. Jag ser den gamle guls med morgonsolen. Har atter hamret havet till ett fat. Där skaparen med ödselhet har drysat. En hånfull håver som thank you.